tänkte bara göra en liten video och visa hur det ser ut i hängmattan. I tält här. Som ni ser så är det ett myggnät som man ser ut. Och sen har vi den här presenningen som hänger över. Och sen så ligger jag i själva hängmattan här. Den går upp ganska mycket på sidorna så att man är täckt lite grann från vinden. Se på den sidan och gå upp. Väldigt högt. Ligger här i min sovsäck. Det är egentligen bara en, tror det står någonstans här, en plus 5 sovsäck. Så det var ju kanske lite optimistiskt för att köra i april, har det visat sig. Men jag visste väl att det skulle kunna bli lite kallt, så jag har en sån här, som kallas för någon slags bivinon räddningssäck som förstärker och som ytterligare förstärkning på insidan så att man dessutom sovsäcklakan. Det är också jag vill göra att hålla sovsäcken fräsch. En kudde, mycket bra, så huvudet alltid ligger på något varmt. Just nu är det ganska svalt så nu har jag ju mössa och tröja och grejer på mig. Men sen så har jag inte så mycket mer här, eller ja. Jo, det har jag visst det. En hel del mer saker här i. Dels så finns det här uppe en ficka. Här har jag ett av solcellsbatterierna som jag laddar mobilen sen. Natten. Och sen ligger lite små påsar här för sovsäcksklakan och grejer som hänger här permanent. Där borta hänger mina skor. Och sen så har jag lite extra, jag har tagit den här extra presenningen här som jag faktiskt lägger under mig som lite extra skydd för kylan. Och samma har jag en min stora handduk som får dubblera och som jag lägger över mig. I mitt första test så hade jag presenningen över mig, men det visar sig att den ger ju en massa kondens, för den är helt tät. Men då blir allting alldeles fuktigt, så det vill man inte ha. Medan handduken, den andas. Så att då far ångan eller vatten rakt igenom. Och det som egentligen bara behövs, det är ju att få någonting skyddande ovanpå sovsäcken. Som gör att det här luftdraget som blir från nätet, att det inte blir så stort på sovsäcken så att det inte blir så mycket konvektion mot sovsäcken så att värmen får hållas kvar. Så en tunn handduk funkar alldeles utmärkt för det. Däremot så vrider man ju vänder sig lite grann så jag har haft lite problem att få den ligga kvar. Men då har jag ytterligare tricks. Jag har tagit jackan som jag lägger huvan över fötterna och sen så liksom ärmarna runt benen och så lägger det ovanpå handduken och då liksom låser jag fast det hela. Så det är väl ungefär vad jag har här inne. I natt så ska det bli 5 grader i prognosen och det är varmast på länge så jag tror att det kan bli en ganska bekväm natt. Det kommer inte verkligen bli torrt också. Så det kommer nog bli bra. Man får ju lite annorlunda dygnsrytm. Nu har klockan här nu, den är 8:30 så solen har nyligen gått ner så då har jag krypt ner. Fåglarna börjar kvittra men när det verkligen har sjunkit ner här så att det börjar bli mörkt så tystnar fåglarna också och då brukar jag försöka knoppa in. För att det blir ett himla liv sen redan innan solen går upp när det börjar ljusna. Då vaknar jag, så då är det lika bra att vara utsövd då. Sen försöker jag ligga kvar en stund i alla fall för att där, då är det nästan kallaste tiden på dygnet. Precis innan solen går upp. Så att jag ligger kvar och myser lite grann här tills temperaturen hinner stiga några grader innan jag går upp. Det brukar vara mina vanliga rutiner. Nu blev det här inte ett live-avsnitt, men jag tror jag är ganska nöjd så här. Så att jag kommer nog lägga upp den här i
i morgonbitti. Eller vänta, jag kan ju lägga upp den på en gång. Så gör jag. Om ni gillar den så tryck gärna på like. Och om ni inte prenumererar så gör det gärna. Och har ni några andra tips för hur man kan hålla sig varm på nätterna? Speciellt i en hängmatta snarare än ett tält. Så skriv jättegärna en kommentar. Det är tacksamt emot. Tack för att ni tittade. Stay open.